Varje år brukar vi testa 4G-routrar för att ta reda på vilken router som har bästa prestanda. Och lite kul i år är att även testa LTE Cat 6-routrar för industriellt bruk. Och LTE Cat 6 är en teoretisk nedladdningshastighet på upp till 300 megabit per sekund. Kan routrarna leverera det i hastigheten? Ja, det tänkte vi ta reda på. Vi kommer att i ett antal korta klipp under sommaren och hösten testa olika 4G-routrar sinsemellan och jämföra dem mot varandra för att se vilken typ av prestanda man får och vilken typ av stabilitet man kan förvänta sig. Så prenumerera på vår YouTube-kanal, häng med oss på LinkedIn eller varför inte på Facebook, så kommer du att få uppdateringar under hela sommaren och hösten om vilken 4G-router som har bäst prestanda. Häng med oss där. Tack och hej.